allihop, nu sitter jag äntligen här framför kameran igen och tänkte att jag skulle göra en liten sminkvideo. Jag tänkte att jag skulle göra en sån där get ready with me video, alltså en video där jag sitter och pratar medan jag sminkar mig. Och jag själv tycker om att se på såna videor för att det är nästan som att sitta med en kompis och fixa sig tillsammans med någon. Eller så kan ni bara se på en då ni har tråkigt en dag. Why not? Men jag tror vi bara sätter igång, för annars kommer jag sitta här och babbla och inte få någonting gjort. You know me. Jag tror jag börjar med att tillägga den här L'Oreal Lumi primern. Alltid när det kommer såna konstiga namn så sitter jag bara. Och nu är det så pass länge sedan jag har bloggat, så det är ganska mycket som har hänt sedan sist. Inte så mycket sådana stora grejer eller någonting. Bo kvar i samma lya med samma kar och samma hundar plus en till. Så nu har jag mest bara gått på valpkurs med hundaminstingen Aria. Oh, katten håller på att gå in och ut hela tiden och öppna dörren, så jag bara... Så ungefär hej jag har gjort, och så skulle jag vara smart och plocka fram alltihop före jag börjar, för att nu sitter jag här och rotar i mina lådor. Vad mer? Okej. Väldigt bra förberedd här, Felicia. Jag ska ta min foundation från Clinique som heter Beyond Perfection Foundation och Concealer. Det är den här som ser ut som en gigantisk concealerbosta. Men jag har tyckt väldigt bra om han, för han är medium, vad heter det? Täckande. Coverage. Och är liksom några swipes och så är du färdig. Och så jäkla katt, bestäm dig, ska du vara in eller ska du vara ut? Jo, men vi har inte haft tv på sådär typ 6 månader, säkert mer, sedan typ november. För att Amy Vagnaga och lilla valpe Amy Vagnaga och han där tv-kabeln våran, så vi har gått lös på Netflix och Viaplay. Och jag har mest haft igång typ Modern Family, Friends, New Girl, How I Met Your Mother som sån bakgrundsmusik. Men så har vi ju följt med på några serier, så vi har sett allt av Criminal Minds. Eller Kristoffer har sett allt. Han är lite som truvskådar serier utan mig, men hit har jag följt med så det är slaviskt på här. Men här är nog som bara helt bra show. Jag brukar tycka om sån amerikansk krim för här så mycket tekniskt och såna saker. Här mest att de hittar ut allas DNA via datorer och såna saker. Och tycker lite mer om, vad ska jag säga, nordiska och brittiska. Det här är lite mer sådär att du faktiskt måste hitta clues och grejer. Men här var det bra serie. Vi har lärt oss mycket hur man hittar fram en mördare. Nästa tar jag Urban Decay's Naked Skin Concealer. Men så har vi och kolla, vad mer har vi sett? No, jag har i alla fall tagit typ paus från Pretty Little Liars, för datorn rök ju i december. Och helt liksom bara till hit hemsidor där du kan liksom kolla upp via en PlayStation. Så jag har stått på paus, men nu börjar jag se igen i somras, och så är det typ 5 avsnitt. Jag hade sett fram till säsongsavslutningen i säsong 6, där man fick veta vem ej var. Vilket jag, by the way, vet ganska fort. Ingen trodde på mig, men I knew it. Så alla blev chockerade och de fick höra med vad jag bara, tog du så. Men, kanske jag borde bli detektiv. Kanske inte. Men jag har typ sett 5 avsnitt från deras hände 5 år senare. Fortsättningar på säsong 6. Men nu då vi kom hem igen så har vi så jättetrögt nät. Så jag har typ haft ett avsnitt att ladda i 2 timmar och så börjar jag se, och sedan 10 minuter in i avsnittet så bara kraschar hela sidan och jag bara... Nå, då får det vara. Då har man helt enkelt inte bryr sig så mycket mer. Och så har vi av alla serier börjat se på... Eller sitt färdigt Game of Thrones. Som jag nu sa att jag aldrig skulle börja se. Men så har det finns så mycket annat att se. Och så var Espen här som är sån här blodfan. Så vi började se på Game of Thrones. Och jag kom in i typ
De hade väl sett ett avsnitt redan, så jag var lite sådär passligt lost. Så jag tror att Espen tyckte jag var ganska irriterad som frågade hela tiden. Alltså, vem är han i familj med? Nå, he broder inte han. Och jag sitter där och bara, ah, okej. Okay. Så jätte liksom bra att jag ser på serien med mig. Och så är det lite sådär att jag sitter och ser på telefon och sådana saker och så är det någon som dör och jag bara, ah, vad hände? Och alla bara, i sitt fråg dumma frågor, då inte följa med. Där är jag, enkel att se serier med. Jag sitter och håller på med annat och sen frågar jag vad som har hänt. Härligt. Fått, oh, by the way så använder jag Anastasia Contour Kit och blandar de här två färgerna här för att sätta concealern på plats. Anyway, vad heter det? Jo, och så har jag ju varit duktig på att inte spoil saker för Espen. Som, fast jag aldrig har sett serien, så har jag typ sitt på Facebook och sådana saker, då är det svårt att inte få med sig någonting av Game of Thrones om du är på Facebook. Så att jag med sa bara, ja, och så går det, så det med hunden då har jag hört. Och han bara, va? Illa gör det. Jag är duktig på att spoil saker som jag inte vet någonting om egentligen. Någon måste vara här, så jag ska inte spoil någonting för er. Men ja, man blir ju lite sådär passligt besatt av han serien. Jag vet ju säkert ni som följer med han. Men jag tror nog inte en serie för alla. Men jag tycker ju om lite fantasy och sådana saker och Sagan om ringen och sånt så. Men tycker inte om fantasy så är det inte your cup of tea. Jag använder Isadoras puder. Anti-shine mattifying powder. Där satt den. Jag har ännu lite fuktigt hår för jag hittade inte någon hårfön. Så jag bara, nej. Jag orkar inte vänta mer, jag börjar film nu. Så får det vara. Jag tar och sätter ansikte på plats, tänkte jag säga. Jag tar och sätter puder på plats med lite fiskplats. Samarbete! Man får som mitt pump för snabbt med handen för det, så det... Vad ska jag göra nu? Kanske jag gör ögonbrynen, tror jag. Jag tror att jag kan prata medan jag gör dem, så stay tuned. Ni vet att jag är en sån slavisk användare av Anastasias browis. Men efter att hon kom ut med, vad heter han, brow definer, han som är lite tjockare, så mind blown. Jag trodde att jag någon gång skulle hitta någon som var bättre än han, the browisen, men oh yes I did, Anastasia vet vad hon gör, hon. Nej, så är han det jag, men för att jag går liksom nästan dubbelt så fort och gör ögonbrynen med han och så, nej, den gillar jag bra. Och min mage kurrar, ja, kanske jag ska behöva veta någonting om. Men vad jag sa då vi kommer hem från semestern, så kommer jag typ svälta här. De har varit ute och ätit så mycket på restaurang och ätit mammas mat och nu de måste börja laga mat åt sig själv, så är det liksom att inspirationen och energin är inte helt där. Så jag kommer säkert svälta ihjäl, men så är det. Jag är eget mocka. Jag använder L'Oreal's Brow Artist Plumper till att sätta ögonbrynen på plats. Ska vi ta och lägga lite ögon? Jag plockar nu fram den här stora Morphe-paletten här. Oh, de är lite lösa, de ögonskuggorna. Jag var inte helt sådär på topp då jag fick en hem. Så är vissa av dem som hoppar ut. Jag tror jag måste ha en liten operation med min, vad heter det, limpistol. För att få dem på plats. För då jag öppnade så var liksom fyra ögonskuggor som var hade hoppat iväg. Not good. Och jag tror det är meningen de ska flyga omkring för att man ser en sån där lim. Vad heter det, dutt? Ja, nu isar jag att jag plockar ut den bara för att visa nu hur jag just fick dem på plats. Men! Den ser ut så här, väldigt mycket lite lila, brun, såna färger. Han kostar inte riktigt mycket. Om ni känner med Morphe så är det liksom den här, kanske var... jag ska kolla upp och så skriver jag den ner, men här var typ kanske lite över 100 kronor, 170 kronor. Jag tror han var under 200 kronor, liksom under 20 euro du får. Ja, det här. Nu ska jag ljuga ifall han faktiskt kostar liksom 25 euro eller någonting då. Men som jag kan minnas så var inte han så dyr. Och jag beställde den på Beauty Bay. Jag ska dubbelchecka om hur går att beställa här till Finland, så vet ni var man hittar det för där. Jag köpte den
man var någon sån 10-pack med sminkborstar då, för typ 10 euro, 10-15 borstar liksom, så vill man ha någonting som är bra kvalitet men billigt så är Morphe ett jättebra alternativ. Men jag ska dubbelchecka så att det går att beställa till Finland, för annars är det lite dumt att jag kommer sitta här och rekommendera saker och så får ingen tag på. No ad. Blivit sponsor någonting här, ja. Jag tror jag börjar med att ta den här färgen här, som är en ganska så det ljus, kaltona brun, lite lilaktig färg. Spes. By the way, nu måste Daniela vara glad, för det var hon som jag ska säga en sminkvideo av mig, så this is for you, my friend. Och som vanligt, ni behöver ju inte använda exakt samma som jag då, hen Get Ready With Me, så är det ju bara att jag sitter här och babblar och ni får följa med på resan. Men den här paletten är jag faktiskt nöjd över. Det är lite svårt om man ska ut och resa med. Jag skulle gärna ha tagit med en ny sommar, men jag tänkte då han ändå var lite sådär halvt föll ihop. Så kanske inte var så smart i början. Försök packa ner honom för att han skulle säkert ha gala av. En som är skit med så är stora paletter är att om du har tagit en färg som du har tänkt använda och så ska du göra andra ögon, så minns inte vilken färg du använder. Som det beror sig jag. Säkert många andra. Oh, men från här ena till ett tredje. Om ni har följt med på Game of Thrones, vem är er favoritkaraktär? För att alla är så där att du alltid får någon favoriter där. Och jag har inte egentligen någon sån här stor favorit. Jag tycker ju om hon där Khaleesi, hon där Daenerys, vad hon nu heter, alla så spacernamn. Men jag fattar inte varför alla som så avgudande av hon hela tiden. Som att hon är så fantastisk hela tiden och jag är så där. Hon är väldigt vacker då i alla fall. Men jag fattar inte helt varför alla är så obsessed med hon. Alla karrar fattar jag för att hon ser ut som en drömmen här nu. I don't get it. Och så tycker ju alla om dvärgen och han är väl så det är helt okej för mig. Jag minns ju aldrig vad de är karaktärerna heter. Men jag tycker om är nu Arya Stark i alla fall. Alla trodde ju att Arya var döpt efter hon. Så jag måste ju googla vem det var. Men hon är ganska badass, så hon tycker jag nog. Vad försöker du göra nu, Felicia? Vad ska du ha? Vi tar den här. Jag tror vi tar den här, som var färgen ovanför den. Har ni annars haft en bra sommar? För att jag tycker att han It var en av de bästa. Lite för att jag bara bastu typ en gång. Sådana saker som man brukar hinna med många fler gånger. Och jag åt den enda rejkabbor som var en sån där tradition att jag skulle behöva göra på sommaren. Och så tyckte jag var så dåligt väder och nej, jag vet inte, jag tyckte att han var helt hojpo. Nu hände ju roliga saker förstås, men han var liksom Mi. Ändå sommaren 2012 och 15 var bra och så blandade jag väldigt på 2013 och 2014. Jag fattar inte varför, men de två så är jag helt sådär. Jag tar den här lite mörkare färgen. Jag tror att jag hinner kutt av för jag hinner använda den. Men jag tog han längst in i krokarna här och nu placerar jag han lite under här. Jag tror jag bara använder alla färger som jag har gått igenom nu till att ha under ögonen. Det är katthörn, jag fattar aldrig om jag ska vara in eller ut. Men jag vill vara med. Alltid. Ta den lite så här plattare borste. Vad ska vi lägga i mitten här? Jag tror vi kanske tar den där. Kanske jag ångrar mig efteråt, men här nu så. Jag är ganska nöjd med det. Vi kör på här. Annars har ni då bra serier som
ni har lust att tipsa mig. Just nu så väntar jag på att det ska komma ut en ny säsong av How to get away with murder på Netflix. Det kommer ut liksom säsong 2 då säsong 3 börjar i USA. Oh, men det är så sjukt bra serie, så här väntar jag helt super mycket på. Och så väntar jag på American Horror Story, men den kommer ut för typ i höst på Netflix. Jag är en sån som aldrig orkar kolla på via nätet. Så jag tar allt på flixin, ja. Går jag tillbaka till den första färgen vi använde, bara för att blända ut lite. Det är lite fullt hus om ni hör massa surr i bakgrunden. Så tror jag ska ta den här färgen här ner som är lite så ljusare, ser nästan rosguldaktig ut. Han lägger jag här nederst. Nederst, ja. Vart får han där? Här är det med att titta på vårt färger, ja. Kanske jag skulle lägga mascara nu medan jag också på. Jag brukar glömma oftast att filma här. Av någon anledning. Eller glöm till att lägga på. Ska använda min sommarfavorit. Mega volume. Vad heter den? Miss Hippie. Från L'Oreal. Mm. Kommer ni säkert få se sån en jättefin mascara face. Jag måste måta spegeln lite närmare. The magic of mascara. Där var handborsten som jag letade efter. Jag bara lagt den på bänken. No. Nu använder jag en annan redan så. Åh, hår i vägen. Yes. Yes. Ska jag använda en annan mascara till underögonen. För han det. Borsten där är lite tjockig. Så här blir Benefits Roller Lash. Roller Lash. Vet du vad, ser ut som att jag håller min borste fancy. Hitta en favorit från Stila som är Smudge Stick Waterproof Eyeliner. Han har faktiskt... Han sitter där hela dagen han då. Så... Han har varit helt super. Så tar vi på handen innansidan och... Övre sidan kanske är lite mer korrekt i sig. Och här är kota så saken som mina ögonfransar. Här är ett så väldigt ljusan färg i handpaletten där. Så jag tror jag tar fram min lilla NYX ögonskugga. Den här heter I have a headache. Lovely! Sen tar vi lite under ögonbrynen. Och lite i kroken på ögonen, jag vet inte vad det heter, inner corner. Inre hörne. I don't know. Så då ska vi gå över till lite bronza. Kanske jag borde ha sett en nude läpp till det här. Jag hade egentligen tänkt använda lite mörkare färg, men... Vi får se. Jag använder Benefits och Hoola bronza som börjar ge upp på mig snart. Det är lite... Nå, finns mer i butiken. Inte för att den här finns i butiken. Värmar upp ansiktet lite. Lite sådär. Tog jag fram någon rouge? Nej, det gjorde jag inte. Kanske vi använder den här. En liten sån blush palette från Makeup Revolution. Ser ut på detta viset. Nu ser ni mitt skitiga sminkbord. Så här. Ser ut på det här viset. Och jag tror bestämt att vi tar
De är väldigt pigmenterade, så jag är alltid lite rädd för att jag använder dem. Tror vi tar handen, för han ser mest safe ut. Jag måste kolla lite olika speglar, det är därför jag som kollar liksom där, där och där. Hela tiden. Nå, jo. Vi tar och bländar lite. Ett fint brons här, face. Nu börjar det likna något. Ska vi ta lite highlight och beställa en ny från Gerard Cosmetics som heter Grace. Ser ut på det här sättet, en liten sån här. Whip it up! Använder jag med min lilla sån här, vad heter det, fan brush. Vad blir henne då? Heter såna. Sån där som de hade i Mulan. Sån där. Jag vet inte, men han har funkat bra till att highlight mig i alla fall. Den här kom med i handen Morphe-packen och samma som den här som jag använder som, vad heter det, till solpuder som var från Morphe. Och några av de där ögonskuggeposterna. Oh lord, that's how I like it. Alltid så man börjar lite och sen bara, give it to me, överallt, highlight överallt, tack. Så vad är de där läppan då? Jag tror jag kanske vill gå för en nude läpp. Så då ska jag använda min minimala Isadora lip liner som är i färgen. Jag tror han heter Subtool Nude, man kan inte egentligen se namnet för att han har blivit så liten, men de har han seriöst aldrig då jag ska köpa han. Jag är sjukt irriterande. Så, och så jag försöker beställa någon dag. Var det slut? Så jag använder allt jag kan på den här, för det är min favorit nuda läpparna. Jag tror jag kanske vill använda den här, för den här har jag faktiskt inte använt den enda gången nu. En av The Balm's Meet Mattes. Jag tänker att den ska försöka uttala det. Deras liquid lipsticks. Och den här har jag beställt som senast, den heter Charming. Jag har inte använt den ännu så. Kanske det här blir första gången jag använder den då. Ska vi se, jag försöker inte blända här, oj. I like it. Jag ska använda lite av Gerard Cosmetics Slay All Day. Är det någon annan som inte kommer att tänka på Beyoncé då man hör det namnet? Är det som är lite skit med den här att han luktar gott, men han luktar väldigt starkt. Den här var med jasmin tror jag. Something like that. Och såklart så glömmer jag att säga hej då till er allihop. Men tack för att ni har tittat och skicka gärna tips eller vad ni vill se som nästa video. Hejdå!